Storbritannien. Här ser ni några bilder på Storbritanniens länder. Storbritannien, Wales, Nordirland och Skottland. Fakta. Språk. Huvudspråk är engelska. Huvudstad London. Nationalsång. Gud säger vad vi yta 244.833 kilometer. Valuta brittisk pund. Mer fakta. Invånare 63,2 miljoner. Nationaldagen är andra lördagen i juni. Högsta berget är Benevis som är 1344 meter över havet. I Storbritannien måste eleverna gå i skolan från 5 års ålder till 16 års ålder. Känd person. Steven Gerrard är en känd fotbollsspelare i Liverpool FC. Han är mittfältare och född 1980. Hans familj är frun Alex Curran och hans två döttrar som är födda 2004 och 2006. Sport. I Storbritannien betyder sporten mycket för att känna sportar, till exempel cricket, fotboll, galoppsport, rugby, tennis, boxning och format 1. London Bridge. London Bridge är en bro i London som spänner över Themsen från City of London till Southwark. Bron ligger mellan Canal Way Bridge och Tower Bridge. Ursprungsbron är samma namn har gjort den nu till har gjort den nuvarande bron till en av världens mest kända broar. Manchester ligger i nordvästra England. Det är 400 500 invånare. Manchesterkanalen rinner i nordvästra England. Den rinner mellan Mersey och Manchester. Och den är 57 km lång. Här kommer några bilder. Till vänster ser ni London Eye. Under ser ni Big Bang. London bussarna. Storbritanniens flagga. Karta på Storbritannien är flagga på. Slut av Martin och Dahi.